Välkommen. Tack. Kul att vara här. Som sagt, Anders Åberg är mitt namn, vd, och jag är också medgrundare av Sprint Bioscience som jag var med och grundade för nästan 10 år sedan, 2009. Och vi var 5 personer som grundade bolaget. 4 av oss hade erfarenhet av att göra läkemedel från läkemedelsbranschen. Jag själv har varit på AstraZeneca nere i Mölndal i nästan 10 år och jobbat just inom den tidiga fasen av läkemedelsutveckling. Likaså de 3 andra som kommer också från AstraZeneca och Pharmacia. Och så en av medgrundarna är professor på Karolinska institutet. Vår idé när vi grundade bolaget var att kunna göra den här tidiga fasen snabbare, effektivare och kanske hålla högre kvalitet. För det hade varit en tendens, om man tittar tillbaka till när jag jobbade på Astra, att det förekom att det levereras ganska dålig kvalitet när det gällde de molekyler som gjordes som sen skulle bli läkemedel. Och strax innan vi bildade bolaget så började det komma fram metoder som vi har utvecklat också för att höja kvaliteten i de molekyler, så att det inte just kvaliteten på molekylerna blir problem när man sen gör dem till läkemedel. Men vi såg också att branschen var i förändring, vilket jag ska prata lite om senare. Så att om man tittar på bolaget då i korthet, så som jag sa, vi grundades 2009. Och från början var det 4 av oss som var i bolaget och utgjorde verksamheten. Vi har startade på KI Solna via KTH och nu håller vi till nere i vid Huddinge sjukhus i lokaler som är också omgjorda och upp till våra behov. Och vi har fullt utrustat labb som gör att vi kan ta projekt från idé till att göra en läkemedelskandidat, som är vår affärsidé, att inte gå hela vägen då. Vi har 27 anställda. 22 av de anställda jobbar att ta fram våra projekt och läkemedelskandidater. Vi har ju gjort avtal, så vi har ju fått in pengar i bolaget, inte bara från aktieägare, det har vi också fått, men även från kunder som har köpt våra projekt. Och vi är noterat på Nasdaq sen först sedan 2014 och på Premier sedan 2016. Och den teknikplattform och de människor vi har satt ihop har bland annat levererat 6 patentansökningar i VPS-programmet och 3 patentansökningar i PIP4-projektet. Vi är ett bolag som fokuserar på cancer. Vi har ett projekt inom diabetes NASH. Det kommer vi att, när vi har sålt det, så kommer alla nya projekt att fokusera på området cancer. Och vi jobbar inom ett fält som angränsar. Vi började inom något som kallas för tumörmetabolism, det vill säga hur cancerceller förändrar sig när de ska växa till. Till att också titta på immunonkologi och tumörens mikromiljö. Och de här fälten hänger biologiskt ihop, och det är där vi hittar, har våra projekt och hittar nya projekt. Om vi då tittar på det här som jag sa, att branschen är i förändring. De stora bolagen har ju gått allt mer från att göra mindre av den tidiga fasen själva till att förlita sig på leverantörer som typ Sprint Bioscience. Och det här var någonting vi såg när vi grundade bolaget, av vår erfarenhet från de stora bolagen, att det här sker. Och det har vi också sett här i Sverige med AstraZeneca, som har lagt ner den typen av verksamhet både i Södertälje och i Lund, men har kvar den i Mölndal. Så att man lägger inte ner den helt, man har en viss del in-house, men man förlitar sig till stor del på att köpa in projekt i en tidig fas. Och det ser man på stapeldiagrammet här nere, att antal licensavtal sedan 2007 fram till 2016, så är de här blåa staplarna avtal som har gjorts innan projekten når kliniska studier. Och jag ska bara kort nämna det. Marknaden naturligtvis för cancerläkemedel är stor. Det finns ett stort behov av nya läkemedel. Det finns cancerformer där det inte finns några läkemedel. Det finns läkemedel där behandlingen leder till svåra biverkningar och det uppstår resistens. Så att det finns en cancer är en stor marknad och det finns ett stort medicinskt behov. Om vi då tittar lite på det här med hur gör man läkemedel och var sker de olika stegen. Att upptäcka att det finns en koppling mellan något biologiskt, ett protein till exempel som tumören använder sig av, till att det hänger ihop med cancer. Det är något som framförallt sker på universiteten och inom den akademiska forskningen. Och de publicerar, håller föredrag på konferenser, och det är tillgängligt för alla.
Sen där vi befinner oss i är den så kallade prekliniska forskningen, där man tar idéerna och omvandlar dem till en molekyl som man söker patent för och som man sen gör om till en läkemedelskandidat. Och efter att man har gjort det så ska den testas i kliniska prövningar, och det görs ju på sjukhusen. Men betalas av industrin då, men det görs på sjukhusen. Och sen så i sista steg, om man kommer hela vägen, så når man marknaden och det blir nya behandlingar för patienter som har det behovet. Och om man tittar på hur vi gör affärer då, som jag sa, vi hittar projekt, vi hittar idéerna i den akademiska forskningen genom våra samarbetspartners. De idéerna omvandlar vi till molekyler, till läkemedelskandidater. Och det vi gör då är att utlicensiera det här projektet sen till ett bolag som vill ta det vidare in i kliniska studier. Och i och med att vi gör en sånt avtal så får vi en upfront eller accessbetalning, det första vi får. Och sen så de här kontrakten innehåller sen delmålsbetalningar när man uppnår förutbestämda steg i processen, som typ att man går in i fas 1 i kliniska studier, fas 2, fas 3 och så vidare. Och om man tittar på de här projekten så är accessbetalningen eller upfrontbetalningen så pass stor så att det täcker de kostnader vi har haft för att ta fram de här projekten med råge, så vi gör redan vinst där. Sen har vi inga kostnader längre, utan de kostnader tas av den som inlicenserar projektet och driver i kliniska studier. Så det enda vi har att se fram emot, det är pengar tillbaka till vårt bolag när man kommer in i de olika studierna eller delstegen. Och vi har gjort två avtal och de ligger inom det jag säger här. De är någonstans mellan 150 och 300 miljoner dollar i totalen i de här delmålsbetalningarna. Sen tillkommer royalties när projektet når en marknad. Och den royalty betalas ut så länge de patent som vi har genererat, antingen vi själva eller tillsammans med vår partner, gäller. Och det kan ju då vara 10, 15, 20 år efter att det kommer ut på en marknad. Om man tittar då på oss som bolag så har vi ju en projektportfölj, och vår idé är då att generera nya projekt hela tiden och licensiera ut den. Och vi har en ganska så hög ambition, och vår ambition är att kunna göra det i snitt ett per år de närmsta åren framåt. PIP4 är ett protein som är ett projekt som vi har utlicenserat till ett bolag som heter Petra Pharma. Jag kommer mer till det senare. Det är ett projekt som riktar sig mot olika former av leukemi, det vill säga blodcancer, där det finns stora behov. VPS34 är ett projekt som vi nu mera har själva upptäckt och tillsammans med en samarbetspartner som befinner sig inom området immunonkologi, som är ett väldigt hett och snabbt växande fält. Och som jag sa, vi har ett projekt som har namnet STK25, ett protein som är inblandat i typ 2-diabetes, men framförallt en indikation som kallas NASH här, som är ett icke-alkoholrelaterad skrumplever där det finns ett väldigt stort behov och ingen annan behandling än transplantation numera. Och nya projekt. Vi har nu under våren gjort en ny emission och tagit in pengar. Och en av de pengarna satsar vi ganska stor del på att dra igång nya projekt, vilket naturligtvis är viktigt för vårt bolag, för vår framtid, för att kunna nå lönsamhet. Om man då tittar på BIP4-projektet så licensierade vi ut det till Petra Pharma 2016, sommaren 2016. Om man då tittar på Petra Pharma som bolag, så är det ett bolag som har startats av en riskkapitalfirma. Men bakom det riskkapitalet finns inte bara traditionellt riskkapital, men också stora läkemedelsbolag som AbbVie, Lilly, J&J och Pfizer. Och det här är också en del av det vi ser i läkemedelsbranschen, att det sker en förändring, att de bolagen hittar olika sätt att plocka upp nya projekt, och det här är ett. Och det här gjorde man därför att man fick med som grundare professor Lewis Cantley, som ligger bakom upptäckten av den här klassen av proteiner och dess betydelse. Och det gjorde han på 80-talet och är en av de främsta forskarna när det gäller cancer eller tumörmetabolism.
Så tillsammans med de här investerarna och den kunskapen här, det var också han som var, gjorde upptäckten, eller hans grupp som gjorde upptäckten att just det här proteinet, PIP4, har en inblandning i cancer. Och det var hans publikation som gjorde att vi faktiskt startade projektet redan våren 2014. Och som sagt, de tog in 48 miljoner dollar för att just driva det här projektet. Och sen visade sig att vi hade ett på gång, så de köpte in det från oss. De har en väldigt stor kunnad inom tumörmetabolism. Och det här projektet som vi licensierade ut, där valdes en läkemedelskandidat nu tidigt i våras. Och Petra Pharma har då själv annonserat att de har för avsikt att skicka in en ansökan till myndigheterna för att få driva kliniska studier. Och den ansökan räknar de med att kunna skicka in nu i år. Och de räknar med att kunna starta kliniska studier Q1 2019. Och nästa delbetalning då i det här projektet, när vi får pengar när det här går framåt, det är när första patient får första dos av vår molekyl. Och det beräknas då ske någon gång under första kvartalet nästa år. Om vi tittar då på deras portfölj, så ser vi också att det här är taget från Petra Pharmas hemsida. Och där ser man att PIP4-projektet som står högst upp, det är det som är längst gånget och det är deras, så att säga, viktigaste projekt för det bolaget. Och om man tittar då i det avtal vi har, så att det här ser ju väldigt lovande ut på alla sätt och vis. Och går det hela vägen fram till en marknad och börjar säljas, så kan vi få in upp till 200 miljoner dollar inom en 10-årsperiod i projektet. Och vi gillar naturligtvis det här, att de skriver på sin hemsida att det här har varit ett projekt som har haft stor nytta av Sprint Bioscience, a leading fragment-based drug discovery company. Kan man se på deras hemsida. Vi är stolta över den. Om vi då tittar på det projektet som vi har drivit längst av alla projekt faktiskt, VPS34, så har vi hittat och upptäckt det, och tillsammans med en grupp i Luxemburg hittat att det här har en inblandning i det som ett fält som kallas immunonkologi. Om vi tittar på det fältet då, så finns det antikroppar nu på marknaden som slår mot ett protein och dess ligand. Det kan vara lite olika. Och de här proteinerna kallas för checkpoints, som avgör om immunsystemet ska attackera tumören eller inte. Och slår man ut de här proteinerna, så ser vårt immunsystem tumören och kan ge sig på det. Och det finns lite olika uppskattningar om marknaden. 2016 sålde de här som finns på marknaden för 6,3 miljarder dollar. Och 2025 har det uppskattat till 25 eller kanske till och med större siffror, miljarder dollar. Så det finns en stor marknad. Men det finns också ett problem med dem. Alltså, när de här produkterna fungerar de oerhört bra. Men de har en begränsad. Till exempel i hudcancer, så i melanom, så är det 38% som svarar på den här behandlingen, medan de andra inte svarar alls på den här typen av behandling. Naturligtvis syns det då en vilja till att hitta vad är det som gör att de inte svarar på den här behandlingen. Och då talar man i det här fältet om någonting som kallas för cold tumors och hot tumors. Och hot tumors, det är sådana tumörer som svarar på den här typen av behandling. Och de som kallas för kalla i det här sammanhanget, det är sådana som inte svarar. Då vill man hitta vad är det som gör att de inte svarar på den här behandlingen. Och då har vi kunnat visa tillsammans med en grupp i Luxemburg att de här kalla tumörerna, de gömmer sig på. De hittar ett sätt att skydda sig och gömma sig för immunsystemet. Och om man använder våra molekyler som går på VPS, som tar bort funktionen av VPS-proteinet i tumörer, så visar det att det här göms lätt, försvinner. Och att immunsystemet hittar återigen tumören och kan på så sätt döda tumören. Och om vi då tittar på, det här är våran, heter det, huvudmolekyl, en molekyl som skulle kunna gå i klinik. Så i projektet så har vi som sagt skickat in 6 patentansökningar, så vi har ett stort och brett kemiprogram och ett stort kunnande här. Vi har tittat på bland annat hudcancer, som är ett exempel på här till höger, där vi kan se där man använder den. Normalt sett så när man tittar, eller tidigare, om man tittar på tumörer, så gör man ju så att man tar en mänsklig tumör och sätter till en mus och tittar om tumörens
växer eller om den eller växer långsammare. Men de här modellerna där man sätter in mänskliga tumörer, det är möss som inte har ett immunsystem. Här däremot har man möss som har ett immunsystem, och därmed kan man studera effekten om immunsystemet faktiskt ger sig på tumören. Och då ser man i den här grafen att om vi behandlar med våra molekyl, och så där på ena axeln här är storleken på tumören, och har man det som kallas för vikel, det vill säga ingen, om man inte tillsätter någon molekyl alls, så ser man att tumören växer till efter ett antal dagar. Medan den röda grafen är när man använder våra molekyl, så ser man att tumören växer betydligt långsammare, och det är immunsystemet som ger den effekten. Alltså det är immunsystemet som då hittar tumören och kan ge sig på och döda av den. Och här har vi, i just det här experimentet har vi visat att här minskar tumörtillväxten med 65%, vilket är en relativt bra effekt i såna här modeller. Så att det här har ju gjort att intresset för det här projektet har naturligtvis ökat betydligt, och speciellt bland de bolag som antingen har molekyler på marknaden som vill hitta ett sätt att kunna så att säga få de att fungera på flera olika cancerformer och i de fall där de inte alls fungerar. Men också de som kommer med molekyler som kanske ligger lite efter i klinisk fas, ser vi också ett väldigt stort och ökat intresse för det här projektet. Bara lite kort om STK25. Som jag sa, NASH, icke-alkoholrelaterad skrumplever, är ett fält där det saknas behandling. Och om man tittar här från på grafen här nere, är det i en graf som visar dödligheten från som det står chronic liver disease and cirrhosis, det vill säga NASH och liknande sjukdomar, så ser man att, och det här är från USA då, och då ser man att det sedan 2000 har ökat rejält, och det här är siffror som naturligtvis då hänger ihop med övervikt, och den här sjukdomen hänger ihop med övervikt, och det vet vi att det är ett problem i USA. Och behandlingen mot NASH är i dagsläget transplantation, vilket gör att naturligtvis att läkemedlet har en, det kommer att göra det naturligtvis mycket bättre för patienter, och det kommer att göra det att behandlingen blir betydligt billigare än att hitta levrar som man kan transplantera. Och från Reuters förra året här var det någon där man poängterar att NASH är ett fält som är en av de stora fälten som man fortfarande, som de stora bolagen verkligen ser som en stor ny marknad. Och i projektet så har vi då tagit fram ett antal olika kemiska serier. Vi gör så vi går brett i de här kemiprogrammen för att minska risken för att det är något fel på molekylerna. Vi har flera serier av molekyler som har kommit väldigt långt fram, och vi ser ett stort intresse. Vi ligger lite efter i det här programmet jämfört med VPS, men fortfarande vi ser goda möjligheter i det här programmet. När det gäller nya projekt då, ja, som sagt, vi har en teknisk plattform och ett kunnande i bolag som gör att vi kan ta projekt från idé till att göra de läkemedelskandidater som vi sen kan utlicensiera. Vi har gjort två avtal, så vi kan göra avtal. Och när vi startar nya projekt så tittar vi naturligtvis på, saknas det behandling i den här typen av cancerformer? Är det problem att det uppstår resistens ganska snabbt efter att man sätter in behandling? Och finns det behandling som kanske finns som fungerar med väldigt svåra biverkningar? Det vill säga att det måste naturligtvis finnas en marknad. Och när jag säger marknad så är ju att det måste finnas patienter som behöver läkemedel. Men marknaden för oss, eftersom vi utlicensierade innan kliniska studier, vår marknad är ju de bolag som sen driver det hela vägen. Det vill säga, och det gör att vi tar ganska liten ekonomisk risk i de här projekten, eftersom när vi väl har sålt av det så har vi inga kostnader, men vi har möjliga framtida intäkter. Och varför ska man investera då i Sprint Bioscience? Men jag ser att det finns ju tre saker som jag tycker att man ska tänka på. Vi har startat projekt som vi har utlicensierat, så att vi har ett kunnande både att förstå vad som vi kan sälja och vi har ett kunnande där vi kan göra läkemedel som faktiskt går att sälja. Det har vi visat. Vi har en projektportfölj som har ett projekt som bara har
intäkter att se fram emot, inga kostnader, PIP 4. Vi har två projekt, ett i NASH men framförallt VPS34 inom immunonkologi, cancer, som vi ser stora möjligheter att utlicensiera och få bra betalt. Det är ett hett fält. Och vi har nya projekt på gång där vi hoppas att kunna presentera nya projekt någon gång under det här året. Och vi har en affärsmodell som vi har visat fungerar. Vi får betalt och vi har liten risk, men vi har möjlighet i en framtid till ganska stora intäkter. Tack för mig. Välkommen fram hit. Ja. Du ser väldigt glad och nöjd ut. Ja, jag är glad och nöjd. Jag är väldigt stolt över det bolag som jag har varit med och byggt också. Det är många bra personer, kunniga, och vi har levererat och vi har sålt. Vi har fått in pengar i bolaget från aktieägare, men framförallt också från kunder. Ni har flera projekt på gång samtidigt. Ni har cancerprojekt och diabetesprojektet. Ja. Det är inte alltid så vanligt att man jobbar med flera projekt. Man brukar koncentrera sig på ett, men ni har målet att varje år ska ni försöka sälja av någonting. Ja. Och att vi har ett diabetesprojekt, det är ju en liten udda fågel i vår portfölj. Mm. Så att, som jag sa och nämnde tidigare, så att de nya projekt vi startar kommer inte att vara något annat än cancer. Och vi kommer liksom fokusera den här biologin som vi så att säga pratar om, immunonkologi och tumörmetabolism. Vi försöker fokusera det, och det är fält som är väldigt spännande och heta just nu när det gäller cancerbehandling, och då försöker vi hålla oss inom det fältet. Sen kan man ju säga att diabetes och NASH, det är ju också ett metabolt problem, så där hänger det lite grann ihop faktiskt. Men i framtiden så är det cancer som är vårt huvudområde. Men det finns 450 miljoner diabetesdrabbade i världen idag. Är inte det tillräckligt intressant? Ja, och så skiljer de här sig åt biologiskt. Det är så att ett nytt protein som har med diabetes att göra, det är ganska svårt att hitta. Det är inte så lätt. Så därför är det här med att STK25 har en betydelse här. Det är en ganska så ovanligt att man hittar något liknande. Däremot inom cancer är det nästan tvärtom, för cancer är inte en sjukdom på samma, alltså nu är inte diabetes typ 2 en sjukdom heller, men cancer är ju så många fler olika. På Cancerfondens hemsida pratar de om minst 200 sjukdomar, och det är ju det, så att säga, den genetiken bakom tumören som är det viktiga där. Så att det är kanske inte att man har en bröstcancer eller en lungcancer, utan det är liksom hur den har förändrats genetiskt som är det viktiga. Så där finns det också behov av betydligt fler olika sorters behandlingar. Så tanken är att sälja av diabetesprojektet, ja, få in hyggligt med pengar där, koncentrera dem på vidareutveckling på cancerområdet. Ja, så är det. Vad räknar ni med att kunna få för diabetesprojektet? Alltså jag tror att vi har ju sagt här att i de här tidiga faserna så ser vi i avtal som görs, och de två avtal vi har gjort. Jag tror att jag har en siffra i någon presentation, jag skriver mellan 2 och 5 miljoner dollar. Sen är det lite beroende på, har man kommit väldigt långt och visat väldigt mycket och det finns en större säkerhet och det är hett, då kan man få betydligt större siffror redan vid första betalning. Men sen så är det ju avtal som totalt kan ge flera hundra miljoner dollar om det går hela vägen. Det är viktigt att påpeka att det ska gå hela vägen också. Det är inte alltid det sker med läkemedelsprojekt. Du säger förut här att det finns kanske 200 olika cancersjukdomar. Det är ingen risk att det finns alltså något bolag som kommer med det avgörande läkemedel som klarar av alla typer av cancer och därmed förstör för alla andra. Ja, förstör vidareutveckling. Nej, skulle man vända på och säga att det skulle vara bra för oss som mänsklighet om vi hittade något sådant. Men det tror jag faktiskt inte. Jag tror det är alldeles för mycket som skiljer dem åt, de olika cancerformerna. Så att jag tror snarare på i en framtid så kommer man att, och vi pratar ju om att det uppstår resistens. Mm. Det är ju det att tumören, när man behandlar den, förändras genetiskt för att komma undan själva behandlingen. Så att
Så jag tror att i en framtid kommer vi snarare behandla inte med ett läkemedel utan kanske två eller tre eller fyra, antingen samtidigt eller seriellt vid olika tidpunkter. Men innebär detta att de läkemedel ni tar fram mot cancer bara har begränsad verkningsgrad på någon av dessa 200 olika cancertyper, alltså försäljningen blir inte så stor som man hoppas på? Det tror jag. Så kan det vara, men jag tror att till exempel när det gäller VPS och att kunna hitta sätt att förstöra för tumörens möjlighet att gömma sig för immunsystemet. Det är nog en lite mer generell mekanism. Så där tror jag att man kan se en väldigt stor marknad och att den ska fungera på många cancerformer. Sen kan det vara som du säger att vissa kommer att vara mer begränsade. Så VPS är det du ställer ditt stora hopp till? Absolut. Men nu har vi utlicensierat PIP4-programmet och jag tror att vi ska inte glömma det. Vi har sett väldigt bra data i olika leukemiformer där det finns framförallt AML där det inte finns någon bra behandling alls nu för tiden. Så det ska vi inte glömma. Och där kostar ingenting för oss utan det kan bara ge intäkter. Ska vi se om det finns lite frågor från publiken? Ja, varsågod. Jag tror det ganska... Ska vi säga så här att den, alla de där som sitter i bostäder och tittar på sina tv-skärmar eller datorer, de hör inte frågan. Ja. Så därför ska vi... Ja, du kan ju upprepa. Ja, absolut. Frågan var att jag säger att vi är snabba och resurseffektiva och frågan var varför är inte andra det om vi kan vara det. Och jag kan inte svara för de andra faktiskt. Jag kan svara för oss själva. Jag tror min egen erfarenhet från Astra var att och det gör de stora bolagen har också den erfarenheten att den här tidiga fasen där det krävs att vara lite snabb och kunna växla fort mellan olika saker passar inte i de stora bolagen utan det går lite för långsamt och det finns saker i vägen. Men jag tror att en sak som vi gör som andra bolag och mindre bolag absolut inte gör det är att vi, så fort vi har de här projekten och vi känner att det här kommer vi kunna ta fram en läkemedelskandidat då börjar vi sälja dem direkt. Det gör att vi är ute på så kallade partneringkonferenser där säljare och köpare möts. Vi var bland annat i Boston förra veckan på en sån konferens och Ann-Marie som är vår ansvarig för säljverksamheten sitter här längst bak och hon kom hem här i helgen och berättade om vad som händer och den informationen som vi får när vi är på sådana möten och träffar ett 20-30-tal bolag, den tar vi ju in i verksamheten och styr våra projekt. Så vi styr våra projekt mot det som en eventuell köpare vill se för att köpa. Och sen tror jag vi har byggt en verksamhet som är självgående på ett sätt som jag inte har sett i andra verksamheter. Kan man sammanfatta lite grann av Sprint Bioscience idé att detta är ur en investerarperspektiv ett tryggare bolag att investera i? Det är inte ett enproduktföretag. Precis. Ni har ständigt nya projekt på gång. Ni säljer kontinuerligt av. Jag tror att det jag inte sa kanske, vi hade ju lite olika idéer varför vi startade bolaget. Vi hade väl också en idé om att vi ville bygga ett svenskt läkemedelsbolag. Vi tyckte att vi såg att här läggs det ner och det finns en massa bra kompetens och kunnande. Vi har ju anställt in folk som fick gå från Astra när de lade ner i Södertälje och då kunde vi ju handplocka in verkligen rätt personer som vi kunde sätta samman ett dream team när det gäller läkemedelsutveckling. Frågan var hur hittar ni projekten via olika kontakter ute i akademiska världen? Alltså, vi har ju valt att fokusera på ett begränsat biologiskt medicinskt område inom tumör, inom cancer. Sen har vi ju då naturligtvis
vi har ju den kompetensen in-house som vi har byggt upp under de här åren. Alltså han som är med från KI är inte med från ett medicinskt perspektiv. Vi har inte haft det från början i bolaget, utan men vi samarbetar ju dessutom med, vi både har byggt upp vår egen kompetens, vi, och det tyckte vi var viktigt från början att bygga kunnandet in-house så vi inte är beroende av någon annan. Sen samarbetar vi med folk både på KI nere i Huddinge, på KI i Solna, Södersjukhuset, med en person i Philadelphia, med en grupp i Luxemburg, med grupper i Italien. Så vi har ju också byggt ett nätverk av kompetens runt tumörbiologi. Men vi har också det kunnandet in-house. Ja. Anders, tack för att du kom. Tack för att du presenterade oss för ett spännande bolag. Tack. Tack.